Ja, kör bara. Du bombar eller? I Lantbrukssverige. Det finns ganska mycket att läsa om. Om man googlar på sättarmetoden så finns det en del att veta om det. Och det är inte bara att bruka jorden, det handlar ju också om att tillföra rätt mängd näring på rätt tid. Och vi jobbar mycket med kretslopp, vi jobbar mycket med biogasen, alltså bruna påsen, det blir biogas och då tar vi hand om gödsel. Då får vi med oss kvävet framförallt in i stolen. Och hästgödseln kommer ju, mycket hästar här. Antonija, mycket hästar. Alla hästar. Mm. Och det använder vi. Men vi tycker hellre om ett gödseln. Jag tycker att kretskapssamhället är att vi måste fortsätta bygga på. Ja, men sen har vi också då åker ner till Lövsta på kvällen. Och då kommer det polisen. Så det var inte din uppgift att åka med mig. Regeringen och industrialiseringen lett till då ett ökade... Förra åren när det var väldigt dött på hösten. Då har man liksom börjat tänka sig, okej, det är lite allt möjligt. Ja. Sen så finns det, om det var bara de här partiklarna, då skulle det ju bli jättekompakt. Utan ungefär hälften av volymen är partiklar. Det andra är porer. Av... Fina handskar. Mm. Det kan vara giftigt. Det här kan ju vara lite kul att veta att det här testar vi ju med lantbrukare liksom, motsvarande träffar vi flera jordhälsa. Mm. Då får jag be att kronprinsessan tar en sked av det där pulvret som då är gips. Måste man ha de här? För säkerhets skull. Vi kanske ska tala om då att vi har, i botten så la vi lite lagom med lerjord och så vatten på det och så har vi skakat så det blir en sån där lervälling som man höll på med när man var liten. Så en sked i den där förslagsvis, eller hellre den där. Mm. Och, vad är en sked? Är det en sked? Ja, men vi har gått på bara så kronprinsessan kan gärna okay. Ta två. Behöver inte återhålla sig. Okej, då tar vi två skedar. Och det där är alltså chips nu som är kalcium. Mm. Och sen så skakar vi. Och ditt håll. Jag vet inte, det behöver inte vara i takt, men det där är en bra början. Mm. Och sen så noterar vi ungefär hur det ser ut. Så. Och sen ställer vi dem där. Mm. Och sen återgår ordet till Kerstin. Varsågod. Vi kanske ska skaka. Väldigt tydligt, men också skillnaden mellan den här... Det är inte fel. Här händer någonting. Det här är inget tillsatt. Det här är vanligt vatten och det är vanligt jord och det är inget. Om det är det vi mäter, det är i alla fall spannmålsskörd, men det kan ju också vara olika analysparametrar som pH-värden eller fosfortal. Det kommer även att man sprider. Ja. Den här produkten var ganska bra. Ska jag kliva upp för dig? Ja, det är det.